Bob Hund. Jo, när vi pratade musik här idag och när vi pratade på redaktionen om vilket band som skulle komma, för man måste ha ett band också i studion när man pratar om musik, så ville alla att Bob Hund skulle komma, och det har vi nästan lyckats med. När vi hörde av oss till deras skivbolag så fick vi ett jättelångt fax som är så här långt. Och det innehåller information om Bob Hund och bland annat en dagbok om hur deras senaste EP blev till, där den här låten Ett fall och en lösning finns med, den som ni lyssnade på alldeles nyss. Hej John, hej Mats. Hej. Välkomna. Hej, hej. I den här dagboken så står det att det är väldigt stressigt att göra en skiva, att få ihop sin musik och med deadlines och alla sådana där saker. Var det körigt för det? Den här gången var det ju, det är första gången vi bestämde en sån så kallad deadline på en skiva. Och det, vi, ja, det var inte lätt. Alltså det var det jobbigaste, tror jag, som jag har varit med om. Jag läser i våran lilla historia. Sådär. Ja. Det. För dagen innan den skulle vara klar och lämnas och sådär, så hade producenterna bara hunnit, eller de som ska godkänna skivan, vilka det är, hade bara lyssnat på ett tidigt utkast, eller hur? Ja. Nej, det vet jag inte. Nej, det var så att en låt var i Göteborg och det gick inte att skicka upp, för det var allhelgonafton och vi var tvungna att hitta människor i Göteborg som kunde vara snäll och åka med tåget, för vi skulle mastra på måndagen och det var. Och vi, samtidigt så att vi mixade sista andra låten i en annan studio i Stockholm. Det var mycket sånt. Så ni gjorde samma skiva fast på två ställen kanske? Ja, just det. Jo. Okay. Nej, det var väl så att skivbolaget hade knappt hört Nej, förrän, ja, jag vet inte. Nej, någon... mot slutet, sista minuterna kanske. Men ni fick ihop det? Ja, det och gick ni... ju jättebra till slut. Ni löste det med gammeldansk, bland annat, står det här också. Ja, rent symboliskt så. Hur är det? Ni har varit på turné nu precis, eller hur? Mm. Och... mest i södra Sverige. Upp till Värmland kom ni också. Ja. Karlstad. Men sen har ni vetat att ni har varit i Oslo och i Köpenhamn också. Vad tycker våra nordiska grannar om er? Ja, jo, de tycker väl väldigt bra om oss, verkar det som faktiskt. Mm. Det har stormförtjust det, måste man säga. Det har nästan varit de bästa spelningarna i Oslo och Köpenhamn. Särskilt Oslo nästan. Jaha. Ja, det är... Man blir fascinerad av så. Är det konstigt eller? Nej, eller jag vet inte. Är det det? Jag tyckte det var lite konstigt ändå, men... Alltså vi har varit lite i Danmark och lite i Norge förut, men jag vet, man har märkt, man snabbt har det blivit en sånt jättestort intresse där, särskilt i Norge. Mm. Så i Danmark också är det sån... Sen är vi, ja, vi spelar och så gör vi bra konserter och folk... prata med varandra. Så. Mm. Så att det är väl egentligen helt normalt. Sådär. Jag har ju varit där lite innan. Det har ju varit redan lite innan att det har varit så här. Snarare växt, verkar det som. Så. Fast det är ju fortfarande lite mer nytt där kanske. Mm. Så att, Jo, det är ju. Men jag vet inte om det är någon skillnad på folk. Är det ingen skillnad på svenska eller andra nordiska fans? Nej, det tror jag väl inte. Tycker ni att är det kul att vara ute på turné? Jo då, det är klart det är kul. Det här har ju varit den bästa någonsin vi har gjort. Liksom. Har det? Det har gått så bra så att man är liksom lite chockad. Ja, vad roligt. För jag tänker på Bob Hund just som ett liveband. Mm. Ni brukar gilla att stå på scen. Ja, det är, ja, men det, är det vi gör mest och bäst. Sen skivorna är också, vi börjar komma in i en sån. Snart kanske vi gör bästa skivan också, sådär, liksom för oss. Men gör sig Bob Hunds musik, är den bäst att se live, eller kan man också... Förhoppningen är att det ska vara, fast det är två skilda världar nästan, att höra på skivan och se oss live ska vara lite annorlunda, fast det ska vara lika, man ska fatta lika mycket och känna lika mycket. Mm. Det börjar vi nog komma in i nu, tror jag. Okej. Vi har ju pratat om musikåret 97. Både videomässigt nu och sen så också med musikkritiker. Men vad tycker Bob Hund om musikåret 97? Jag har ingen aning faktiskt. Jag vet inte, jag har 97 som ett
tom vägg för mig när det gäller musik. Alltså annan musik än det jag har gjort. Ja. Så jag vet faktiskt inte. Jag... Är det så? Jag har ingen aning vad som har kommit riktigt. Jag har sett några kanske. Ja, men det skulle jag lyssna på. Så jag glömt bort det. Och sen... Så jag vet inte. Jag har lite aning om vad som har kommit, vet man. Men... Man har inte hört så mycket. Ingenting. Det är lite så här överhuvudtaget de senaste åren har känts lite... 97, jag vet inte. Det är ingenting som man direkt har... Ingenting som jag har hört så där som har blivit... Nej. Men det kanske är beviset på att ni hade ganska körigt med att få ut den här EP:n. Ja, blandat. Jo, lite så. Vi gör ju så mycket. Eller det är så mycket att göra så att man liksom... Sen är vi kanske, det finns flera andra band som lyssnar mycket mer på ny musik än vad vi. Man är väl lite dåligare nu för tiden kanske på, man rotar inte i skivbackarna lika mycket som, nej, som man gjorde på det glada 81. Är det så, är det ett ålderstecken alltså? Nej, så ålderstecken, det är det, jag tror det kommer igen, eller jag blir galen om jag ser en vinylaffär någonstans så springer jag dit. Mm. Och destruktiv handlar. Fast då hittar sådär, man ju med gamla skivor hela tiden. Då är det gamla skivor. Jag går inte att leta efter nya CDs, det har jag svårt för. Men jag vill inget heller än att en ny skiva kommer och man blir helt sådär glad och ledsen. Mm. Jag menar, det skulle vara det bästa som kunde hända, men det är svårt tycker jag. Gammal skåpmat är bäst. Jag såg att det... Ja. Kanske. Helst, eller det vore ju kul om det inte var så. Nej, det vore kul om det inte var så. Men det är ganska svårt att sätta Bob Hunds musik i ett fack ändå. För vi satt nere och pratade alldeles innan det här inslaget och sen så skojade jag med er och sa att ja, men det är väl melodiös gitarrbaserad musik. Och då sa ni så här, ja, kanske det om du vill liksom. Men jag trodde, jag skojade verkligen alltså. Mm-hmm. Vad skulle ni själva säga att era musik är? Går den att klassa liksom, eller sätta i något fack? Alltså... Det är mycket melodier, måste jag säga. Mycket text och mycket melodier. Som gör att det blir en stämning där liksom. Mm. Och så ett sätt som vi spelar på. Jag menar, det är svårt att säga. Ja, vi spelar garage, funk, disco. Så. Mm. Menar, men text och melodi i alla fall liksom. Ja. Nu, det knackar febrilt här. Jon, jag måste avbryta det. Vi ska få kolla på våran julkalender här. Det är lådan som håll knackar. Håll i er nu där hemma. Nu kör vi. Oj. Ja, det var det. Tyckte ni det var bra? Det var en fin, par fina sekunder. Bra. Julstämning. Ja. Jag tänkte höra med. Det här långa faxet som innehåller all fakta ni kan behöva om Bob Hund tänkte jag be John och Mats att signera. Och sen så kan du vinna det. Bara du hör av dig till oss på Smart via e-post, telefon eller brev så kan all den här fakta om Bob Hund bli din. Ni signar den här, va? Det är okej. Okay. Vi kan skriva det? Jag har inte ens frågat först, är det okej? Nej, det har du inte. Vi skriver på vad som helst. Jättebra. Då kan ni skriva på här. Och oss ser ni igen efter nyheterna. Då ska vi träffa Andres Locko. Ja, välkomna tillbaks till oss på Smart. Bob Hund var ju här alldeles före nyheterna. I alla fall en del av Bob Hund, John och Mats. Och på det här faxet som jag pratar om så finns det info om Bob Hund. Allt ni vill veta om dem. Plus att de har faktiskt signerat det här faxet. Och du kan få vinna det här om du vill. Om du bara hör av dig till oss på Smart. Den som hör av sig först vinner. Är det okej om jag ringer? Du får inte ringa, det är fusk. Tråkigt, jag tyckte det kändes jättekul här.